Under söndagen var det premiär för Colin Nutleys serie i fyra delar med namnet Bröllop, Begravning och Dop. Det första avsnittet sändes klockan 21.00 och lockade en publik på 1 330 000 tittare, enligt preliminära siffror från MMS. Tittartidsandelen landade på 35,3% i huvudmålgruppen 15-64 år och ratingen landade på 9,3%. Premiären är enligt TV4 den mest framgångsrika på 7 år. Det är en succéstart som saknar motstycke under de senaste åren. Inte sedan 2012 har TV4 haft en premiär på ett helt nytt program som nått så höga tittarsiffror och när vi adderar de användare som redan sett premiärepisoden på C More så har vi passerat 1,5 miljoner totalt. En välförtjänt succé för Colin Nutley som tillsammans med en fantastisk ensemble har skapat en väldigt bra tv-serie, säger Fredrik Karfalk, kanalchef på TV4 och C More Film och Serier, i en kommentar.